Hola, Felicia Bergström här. Välkomna tillbaka till en ny video. Vlogg faktiskt. Jag packar resväskan och handbagaget för jag ska ut och flyga idag. Jag är framme på flygplatsen nu. Jag är inne på toaletten. Jag ska på toaletten innan jag går igenom säkerhetskontrollen. Lite stelt att vlogga själv på en flygplats, så vi får se hur mycket det blir. Okej, då har vi lämnat in väskan och tydligen så hade jag 1 kilo för mycket, vilket är... Jag vet inte hur jag lyckades med det. Jag hamnade i en slumpmässig kontroll, men det var lugnt. Så att nu går jag runt lite i tax-free för att jag ska ha någonting och sen så går vi till flyga. 404 här är flygplan nummer 2. Nu ska vi äntligen få hoppa på planet. Nu ska vi hitta det också. Jag har sagt det, men jag är i Skåne, jag är inne på toaletten för jag måste verkligen kissa. Nu inväntar jag på att väskan ska komma. Och sen att Matilda ska komma. Vad skönt! Hej! Hej, välkommen! Åh, fint! Ja! Ja, jag satt på toaletten när du ringde. Jag bara, jag får vänta. Jag får vänta. Ja. Välkommen! Hello darling! Gud vad sjukt! Ja. Vi ska bara kunna hitta Matilda! Välkommen till Skåne! Jag är hemma hos Matilda och nu ska jag få träffa Kiri för första gången. Matilda är hund för er som inte visste det. Hej! Felicia, ja, hej! Oj vad du är fin! Oj vad du är... Oj, luktar miff i muffen! Va? Hej! Hej! Det är ju kamera! Oj! Oj! Oj, oj, oj! Oj, så söt! Oj, oj, så söt! Oj, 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 oj! Jag älskar dig redan! Jag älskar dig redan! Ha lite kissenisse! Oj! Oj! Kolla, katter och hundar funkar visst ihop! För er som undrar så håller de på att renovera. De flyttade in för en vecka sedan, nu kommer jag bara, hallå! Hallå! Vet du vad Matilda har? Pool! Den är övertäckt. Men sen då? Så taggad. Alltså wow, här kan jag ha vattenrutschkana, en klätt gungor så man kan komma hit och gunga. Sen så önskar jag lite palmträd. Och så önskar jag en hammockgungmatta. Tack. Oh fuck. Nej men ska inte den ligga kvar så länge? Matilda! Vad fan, hur får man jobba direkt när man kommer på semestern? Nu ska vi bada, så jävla härligt. Den här stegen är lite orolig över. Aj, fuck vad ont gör att stå på det här. Ah! Shit! Stegen är jätteorolig över, men vi löser det. Jag lever livet. Vi har badat klart och här är någon som hänger. Skojar, jag håller på och målar om. Det var jättekul. Vi ska åka och handla så vi kan ha middag. Vi har inte käkat någon lunchen. Så det kan vi göra. Vi sitter i bilen, vi åker längs det platta landet. Alltså allt är så jävla platt.
Jag fattar inte hur det kan ha blivit så. Maxi stormarknad och den här kundvagnen är ju ginormous. De brukar typ sluta här. Ja, det är stor. Så skulle jag ha när jag storhandlade. Ja. Vi har inte käkat någonting så vi ska bara slänga i oss någonting här. Frågan om man ska ta en macka eller ska man bara ta typ två korvar? Åh, så gott. Mm. Var är ketchupen? Bakom dig. Ja. Vi hittar en billighetslåda. Oj. Wow. Är det där den enda som är kvar? Den jävla, då blir jag ledsen. Ja. Jag är ute efter badleksaker, men jag tror typ att allt är utplockat. Alltså fulaste badringen. Ja. Samtidigt så... Den är helt skelögd mig. Men frågan är... Pyttegankan. Det var väldigt så utplockat. Alltså ICA Maxi i den här delen av Sverige är ju... Gud vad tung den här vagnen var. Är så mycket najsigare. Pratar med mig? Jag pratar med dig och kameran. Nej vad fina, Matilda har köpt sån här till mig. Helvete, ja, du, det var genomskinligt. Ja men de är mjuka så. Wow vad fina. Mm. Jag kommer vara så fin i dem. Oj. Nej men. Matilda! Jag är jättefin på dig. Vad är det här för storlek? Det är Excel. Var det bara två? Ja. De har ju massa goda lemonader här som inte vi har hemma. Ja, lemonad med gurka och citron. Det lät fan gott. Det lät jättegott när det är kallt. Lyxens lyx i den här butiken. De har en fucking vattenkran med iskallt vatten i butiken. Man bara, hallå? Det är ju helt jävla... Ja, vad säger jag? Man ska bara nu ska jag slänga. Vad mycket god du har. Ja. Känner du? Japp. Jag tror att det är därför jag har inte ryggen. Ja, säkert. Chips. Nu ligger ni gott va? På en chipspåse. Ja, ja. På en chipspåse. På en chipspåse. Vi står i godisavdelningen och jag är helt amazed. Hela den här hyllan är bara godis. De har alltså sorterat alla godissorter. Sorter. Från choklad till lakrits till sött till surt. Alltså ni vet, allt blandat. Här har de också så massa så här. Ja men gammaldags godis som man tyckte om när man var liten. Ni fattar vad jag menar. Och sen här har de liksom alla remmar. Här har de... Jag vet inte vad det är för indelning. Men alltså den här jävla butiken, jag är mest. Då kommer jag gå locka på godiset. Man ska inte snåla till när man lyxar till. Ja, vi har ju då handlat klart. Ja. Jag orkar inte ens. Nu jävla kör vi. Vi är hemma igen. Vi har plockat in allting. Kyl, frys. Matilda har lyckats få en rostagg i foten. Skönt. Nej. Och nu ska vi göra... Göra! Göra! Hamburgare! Tiden är med! Ja. Det är så mycket kärlek i dig. Och alla som säger att dina rosa djur är inte farliga, de är ju bara dumma. De kan ju inte... Nu precis konstaterat att Matilda har fått världens solbrillesbrända. Och sådär. Jag tror inte det är för långt ifrån för att se, tror jag. Men den är ju... Inte magisk. Utöver det vanliga. Har Google-bränna som... Men alltså, nu ramlar osten. Ja, men den ska vi ha, så det gör ju inget. Nej. Hur jävlar, grillen var redan ihopsatt. Räcker det här med kol, vad tror ni? Vi är sämst på det här. Du sprayar ner mig, jag bara, wow. Om det är dags att bada igen. Amen. Svar väldigt ja. Och jag ska försöka sätta er i en av dem. Oh, nu sjösätter vi den. Åh gud! Åh vad roligt. Vad roligt att den är mitt i poolen. Ja. Hallå! Snabbare! Nej men tack! Nej! Snabbare! Jag drunknar! Du drunknar! Du får springa på det. Kunde du? Nej men gud, det är lättare att springa på här. Oj kolla!
Fan vad coolt. Huh? Kommer jag ta dig? Kommer jag ta dig? Kommer jag? Jag är för panik. Man kan tro att vi håller i den där. No hands. Jag måste själv. No hands. Klockan är typ 12. Vi har bara lägg och bad och nu så ska jag gå och lägga oss. Så att vi ses imorgon. Bye!